Hej igen, välkomna tillbaka till Cool Cards knäck av hockeykort. Idag ska vi breaka en OPC, årets 14-15. Det är ett stort set som alltid när det kommer till OPC. Vi har 32 pack per box och vi har 8 kort per paket. Som vanligt när det kommer till OPC så är det ju massor med paralleller och massor med roligt i de här boxarna. Vi gör så här, ställer den där så vi ser vad det är vi håller på att plocka med. Vi tar det första paketet och går igenom vad det är man vanligtvis får i ett OPC-paket just denna säsongen. Vi har basekort, Garnier. De är faktiskt riktigt schyssta. De kör med den här retro-designen med bruna baksidor, klassiskt. Nabokov. En checklist. Tycker det är charmigt när det är checklisten. Även den körs med samma design så du får en gammal sida och en fräschare sida. Crosby som base. Det är svårt att misstolka vart spelarna kommer ifrån. Det är tydligt och det är väldigt bra. Talbot. Som sagt var, basen är riktigt nice. Marquee Rookies. Första rookien. Guslewski. Rookien faller ut en varannan. Eller så ligger det en retrohistoria där. Jag ska visa er alldeles strax. Så ser rookien ut i alla fall. Och i varje paket så har vi även den här retro-parallellen på hela base-setet. Så varje spelare har ytterligare ett sånt här kort. Setet är stort som sagt var. Det är 600 kort. Priset för en box på 32 paket är 595 kronor. Där har vi Legends istället för en rookie som vi såg precis innan på Hasek. Och där har vi retro-parallellen på Brown. Så den får man en i varje paket och sen så är det lite på random. Varannat paket kommer det en Legends, varannat paket ska det vara en rookie. Och Hasek har ju, han skulle behöva ha en sida till här egentligen. Men det är roligt att de tar upp de här gamla gubbarna också. På min förra video, den jag gjorde på MVP-knäcket, märkte jag att jag pratar när jag knäcker paketen så det ibland är det otydligt att höra vad jag säger. Så jag ska sluta med det omgående. Malkin, Harding, Stahl, Roy, Nash. Där har vi något lite glittrigt. Schyssta. På Garrison. Och de frångår den andra principen. De har vita baksidor. Rookie på järnkrok. Det är alltid kul. Och jag gillar designen på de här retro-parallellerna. Det är ju näst omöjligt att få ihop det, men
Ett paket OPC kostar från oss på Coolcard 23 kronor och du kan köpa 5 paket för en 100. Om man inte vill knäcka en hel box då, som kostar 595. Vi får bränna på här lite grann så att vi kommer igenom det. Där har vi en ny variant. Pavel Bure. I en stickers design känns det nästan som. Ja, det är stickers. De är häftiga om man gillar att klistra på saker. Bure som ett klistermärke, varför inte? En liten rolig sammanträffande. Retron på Zetterberg och sticken på Zetterberg i samma paket. Skulle kunna varit mycket sämre. Designmässigt så tycker jag faktiskt de här håller väldigt bra om man jämför med mycket annan produkt som kommer. Här hade vi ett roligt paket. Vi har en rookie på Duchamps. Jag har den obligatoriska retroparallellen. Och sen har vi en award winners på Sidney Crosby. För Ted Lindsay Award 13-14. Det kan alla vara värd. Silvrigt och snyggt. Och en vit baksida. Under tiden jag knäcker på här lite grann så kan jag ju nämna det att alla nyheter och alla förbokningar, alla eventuella släppdatum när det kommer till hockeykort och alla andra samlarbilder finns att läsa om på vår hemsida. Hemsidaadressen är www.coolcard.se. Designen på klistermärkena är ju faktiskt riktigt häftig. Det är nästan som man skulle vilja ha dem i ett album och klistra in dem någonstans. Här fick vi en med svart kant på Marc-André Fleury som faktiskt är numrerad som ni ser där uppe till 3 av 100. De är riktigt coola. De behåller den här glansiga designen men sätter en svart ram runt det och individuellt numrerade kort. Det är alltid riktigt häftigt. Här har vi ju en legendar utan dess lik, Bobby Orr i mitt favoritlag.
Självklart går det att köpa kort i case-varianter också. Man behöver ha mycket på en och samma gång. Priserna på caserna har vi listade på hemsidan i den mån vi har saker hemma. Har vi en parallell på Marquee Legends på Vacan. Dessvärre inte numrerat, men fortfarande jädrigt snyggt kort. Det gör sig ju fruktansvärt mycket bättre än det utan foilen. Ursäkta att det blir lite dåligt här i kameran, men jag älskar den hockeymatchen. Masken också. Det är riktigt cool. Det fanns ju en trevlig tradition för att man skulle ha en mask som kanske var lite mer skrämmande än dagens mer funktionella masker. Det kan vara därför jag kör min PC på just Pelle Lindberg. Ansiktskåpet här. Ni som ser det här får jättegärna lämna kommentarer i kommentarsfältet om förbättringar från min sida och även vad ni tycker om produkterna och alltihop, och vi kan svara på vissa utav frågorna som ni säkert kan ställa under tiden. Så vi behöver alla hjälpas åt för att vi ska bli så nöjda som möjligt med detta. Där har vi en sån svart rackare igen på Brook Nelson, numrerat 53 av 100. De är riktigt fräna. I min värld så är detta en mycket prisvärd produkt, då man får en väldig massa kort för 595 kronor. Det som kan tala emot den, vilket inte jag ser som något negativt, är att den sättet är så stort så att det är svårt att kanske få ihop det. Men man kan alltid samla på sina favoritspelare. Här har vi en lite rolig rackare som de har tagit upp igen. Här har vi Subban i en mini tallboy. 5:e serien A. Man har alltså gjort små tallboys den här gången. Jag tror att det här är de räknar som en tallboy. Jag ska inte svära på min mamma om det, men Gretzky som ett klistermärke. Det är ju riktigt. Det är roligt att de tar upp de här gamla legendarerna. Det är väl lite OPC signum också. Med tanke på designen på korten och alltihop så är det väl inte konstigt att de fortfarande hänger kvar. Men som sagt var, det blir en väldig massa paket att öppna. Det är en ren fröjd att öppna paket. Det är inte det jag säger, missförstå mig rätt. Men för att man ska få det att se någorlunda smidigt ut och det inte ska vara alldeles för jobbigt för en
för er andra att titta på det på YouTube så försöker jag hålla ett relativt högt tempo. Där har vi Louis Eriksson i en parallell. Och vi har även en Gretzky som en Legend. Det här måste ju vara bland det bättre man kan hitta just där. Det är ju riktigt häftigt. En Legend och en parallell på Legend. Anton Strålman. Ni får helt enkelt hålla till godo med mig framöver ett tag. Så jag tar gärna emot både positivt och negativt. Om jag kan göra någonting bättre eller göra någonting annorlunda. Där har vi Jäger i vad jag tror då är de kallar för Mini Tallboys. S1. Så han är först i setet. De är fräna de där. Lite roligt igen. Kane som base, Kane som sticker. Kändes som det skulle kunna ha varit ett svenskt paket. Enström, Kronwall, Zetterberg till att börja med. Sen sprack det. Marcus Kryger kommer där ändå. Ja. Nästan hela vägen. Legend på tvär. Någonting nytt. Jag skulle inte prata när jag öppnar dem. Någonting nytt för vad som kommer på hemsidan framöver är att vi ska försöka lista så mycket som möjligt utav basekorten som vi får upp när vi gör sådana här knäck. Så att det finns möjligheter att även ta del utav dem. Här har vi en numrerad rookie. Marquee Rookies utav Rishane. Numrerad till 100. Det här är kort nummer 36. Nu vill inte kameran. Där. 36. Då glansar man till det lite och gör det lite finare. Det här är näst sista paketet. Sen ska ni slippa mig för en stund. Tills nästa grejer kommer. Där har vi en Oliver Ekman Larsson. Phoenix. Så, och då har vi kommit till det bittra slutet. Koivu, Silverberg, Schultz, Bogelson, Cohen, Cam Ward. Inte numrerat, den är inte svart. Leclerc som en sticker och en greening i retroparallellen. Mycket prisvärd box. Fruktansvärt mycket på paket. Det är 32 paket. Det är 8 kort i varje paket. Priset för den här boxen är 595 kronor. Ni hittar all information övrigt på www.coolcard.se som ni ser där. Det vi har öppnat just detta nu är en OPC-box 14-15. På baksidan har vi de här cutouts-historierna. Ovechkin och Lundqvist i retroparallellen. Ja, det var allt jag hade för idag. Vi ses när nästa produkt ramlar in. Ha det gott så länge, så hörs vi. Hej hej!